Allt börjar så bra. Teamet, vädret, skärgården. Vill göra film. Det man brinner för. Är vi klara? Kamera sett. Varsågoda. Början var det verkligen kul. Vad fan händer? Det finns ett antal skyltar här för att veta exakt var man får gå i land och inte. Vi väntar med dokumentärt nu. Eller vad håller ni på med? Vi har en film att sköta. Men regissören, han var övertygad om att det var bluff. Det är något som inte stämmer. Det känns som att det är något på den här platsen. Men han är militär. Han är supermilitär. Jag känner någonting här. Mardrömmar eller? Mm.